Hej och så välkomna tillbaka till min kanal. Det var så länge sedan jag satt här och ni kanske ser på mitt leende hur glad jag är över att få sitta och filma in igen. Jag har saknat jättemycket att få vara kreativ, dela med mig. Och jag tänkte att vi börjar med What I Eat In A Day. Jag vet att det finns mycket så här, är det bra eller dåligt med What I Eat In A Day? Och personligen så vet jag hur mycket det hjälpte mig att våga äta. Jag vet att ibland är det så läskigt och det är så vilseledande med allting som finns ute på nätet. Så här, hur ska man äta, hur ska man leva, hur ska man träna? Och jag vill bara säga, alla äter olika, alla tränar olika, det här är hur jag lever, det här är hur jag har utvecklat mitt förhållande till mat under så många år nu. Och jag vill bara få dela med mig av hur jag lever idag. Ha inte det här som något vägledande så, utan ta det mer bara som en stöttning. Om ni känner att ni är ensamma, vill jag påminna er om att ni är inte ensamma. Det är så många som går igenom exakt det du sitter och strugglar med just nu. Jag hävdar inte att ni ska äta som mig, jag hävdar inte att ni ska leva som mig. Jag har hittat ett sätt som där jag känner mig trygg. Det jag mår bra. Och det är ja, och man behöver hitta ett sätt där man själv mår bra. Och där man själv känner att man orkar leva. Så att vi drar helt enkelt igång. Jag tänkte att det här ska vara en What I Eat In A Day, What I Eat In A Weekend. Så jag kommer visa lite vad jag åt igår fredag kväll. Och sen kommer det bara löpa på så att jag hoppar på frukosten i morse. Vi låter bara dagen rulla på. Och ni får jättegärna gilla den här videon om ni känner att vi vill ha mer av Hilda. Vi vill ha en till video om henne. Så jag vet att ni tycker om det. Och så får ni gärna kommentera om ni vill att jag ska lägga upp någon film om vad jag har lärt mig under de här åren. Eller vad som helst. Så fortsätt. Puss. Chasing bags in a late night. You want me to tell you that you are mine? That all these new girls don't feel right. 80 proof talking, now you all mine. No, you don't play both sides. And I don't wanna waste your time, but I'm tryna see if you're right. Sick of all the distance and I'm tryna be beside you. Molly. Baby, I'm too fucked up. I don't know what I'm saying, but I know I'm being honest. I know you be sprung up. I know you want love, but I told you wait. Please don't run away, cause I don't wanna rush into this thing. I'll put these hoes away for any day. But first I gotta know if you gon' stay. Come take over my brain, cause I don't wanna think about this fucking ice cold world that we in. Heart full of all this hate, for they lemonade. Älskade lördag. Så många lördagar jag har vaknat upp och känt att nej, jag åt för mycket igår. Åh nej, jag åt för lite igår. Så många roliga kvällar jag har missat för att jag varit rädd för vad jag ska äta. Vad andra ska äta, vad ska de tycka. Jag kan så glatt säga att äntligen kan jag vakna upp lördagmorgon. Och påminna mig själv om att det spelar ingen roll vad jag åt igår. Det spelar ingen roll vad jag gjorde igår. Det spelar ingen roll vad någon annan åt igår eller hur någon annan lever. Utan det är mitt liv och det är mitt ansvar att välja hur jag väljer att leva min dag. Lördagar är min absoluta favoritdag för då får jag tid att göra så himla god frukost. Som i morse när jag gjorde bananpannkakor på 2 bananer, 2 deciliter havregryn, hade i 2 stycken ägg. Toppade med kanel och blåbär, sirap, jordnötssmör. Mycket jordnötssmör, ni kommer märka att jag är en person som älskar jordnötssmör. Och bara allmänt njöt så mycket. Men alltså, va? Nu ska jag i alla fall ut och ta lite luft i det fina vädret och vi ses sen vid lunch. Jag har alltid velat göra 110% i allt jag gör. Det behöver inte vara 110%. För mig har det varit att har jag varit snäll vill jag bli snällare, snygg, snyggare, smart, smartare, smal, smalare. Kunde jag gå ner lite i vikt kunde jag gå ner lite till. Kunde jag träna lite till. Kunde jag äta lite, då kunde jag äta lite mindre. Sanningen var att jag behöver inte vara 110% utan jag är redan tillräcklig. Min kropp är bra som den är. Jag är snäll som jag är. Jag är jag och det är tillräckligt. Det är tillräckligt att vara den jag är. Och det gäller verkligen för dig med.
Cause I don't wanna rush into this thing. I'll put these hoes away for any day. But first I gotta know if you gon' stay. Come take over my brain. Cause I don't wanna think about this fucking ice cold world that we in. Heart full of all this hate. Fuck they lemonade. I like sipping 80 proof straight with no chase. I like sipping 80 proof. Pull that shit up till I black out, then I tell the truth. Mamma, hej och välkommen! Vad är det här? Delivery. Delivery. Oh, need to see what delivery it is today. Looks good. Och det är så många fika stunder som jag har sagt nej till. Så många roliga händelser jag har skippat att vara med på. Bara för att vara trygg istället. Vara trygg i det otrygga. Slösa inte din tid som jag gjorde. Lägg tid på det du älskar. Gör saker som du mår bra av. Hitta mening. Det behöver inte alltid vara lätt. Men hitta mening i varför just du klarar att göra det här. Jag ska inte köra in nu för att käka lite middag. Pizza tror jag det blir på bakfickan. Och bara allmänt mysa. Jag hade verkligen en lugn lördag idag. Och det är såna här lördagar jag älskar. Hi my lover. Oj. You got some pizza? Oh, I take these and I just and I go. Livet är verkligen för kort för att nypa sig själv på magen eller mäta dina lår eller plåga sig på gymmet eller hata på sin spegelbild och framförallt missa allt gott livet erbjuder. För jag är så trött på att vara lärd att vara nöjd är farligt och att känna sig tillräcklig att stå still. Och jag tror att ibland är det viktigt att förstå att det inte är lite till som behövs utan lite mindre, lite lugnare, lite mer lyssna på dig själv. Nej, men det finns 100 saker med dig som kollar på det här som intresserar mig. Och jag lovar dig att inte en enda av dem som handlar om din kropp. Hälsa för mig ser inte ut på ett och samma sätt för alla. Utan hälsa inte för mig varken att äta pizza varje kväll eller att äta sallad. Hälsa inte för mig att träna varje dag eller att ligga i soffan varje dag. För att det finns någon balans däremellan. Det finns en balans som är gjord för dig. Någonstans inom dig vet du vad du behöver. Vad som är rätt för dig. Om du vågar fråga dig själv. Vad behöver jag mest av just idag? Det kommer vara olika varje dag. Och det kommer vara olika från mig till dig. Och jag vet hur läskigt det är att våga lyssna på den där rösten i mig. Vad kan jag göra för mig själv idag? Det är läskigt att tänka. Vad kan jag göra för mig själv idag så att jag själv på riktigt mår bättre? För att vi tänker så ofta. Vad är det värsta som kan hända istället för att våga tänka. Vad är det bästa som kan hända? Jag kan få mitt liv tillbaka, jag kan få allt tillbaka, jag kan få kärlek tillbaka. Du behöver inte vara perfekt, du behöver inte prestera i att bli bra. Du är tillräcklig, du är verkligen det.